Rysslands försvarsminister idag att landet kommer att etablera nya militärbaser västerut. Det hade gått knappt ett dygn efter att Magdalena Andersson och president Sauli Niinistö varit i Vita huset, träffat Joe Biden och fått säkerhetsgarantier förrän svaret från Ryssland kom. Заявки на вступление в НАТО подали наши ближайшие соседи Финляндия и Швеция. Таким образом, в зоне ответственности Западного военного округа продолжает нарастать напряженность. Принимаем меры адекватного противодействия. В этих условиях активно совершенствуем боевой состав войск. До конца года в Западном военном округе будут сформированы 12 воинских частей и подразделений. Den västra sektorn som Sergej Shoigu pratar om är i princip Rysslands europeiska del. Här, menar Shoigu, ökar nu hotet mot Ryssland. Den finsk-ryska gränsen blir frontlinjen, liksom Östersjön, där Ryssland menar att amerikanska stridsfartyg rört sig för nära den ryska enklaven Kaliningrad. Samtidigt kommer uppgifter om att ryska Gazprom kommer att stänga av gasen till Finland från och med imorgon bitti. Anledningen är att Finland, liksom Polen och Bulgarien, inte vill betala för gasen i rubel. Och den ryska gasen står för 5% av energitillgångarna i Finland och kommer att ersättas med gas från andra länder. Dessutom så har Finland redan tagit höjd genom att hyra en flytande gasterminal som ska göra det möjligt för dem att ta emot flytande gas från fartyg. Ensinnäkin niin kuin haluan vielä kuvata, että poliittinen niin kuin pyrkimys ja tahto on ollut tässä hyvin yhteneväinen ja selkeä alusta asti. Me haluamme eroon venäläisestä energiasta. Me emme halua suomalaisilla varoilla rahoittaa Putinin pyrkimyksiä tuhota Ukrainaa. Då ska vi se. Det här är kurvan som visar prisutvecklingen på vete. Och det man kan se är att i slutet av februari och i början av mars så sticker den här kurvan i princip rakt upp. Och det är förstås kriget i Ukraina som ligger bakom den här ökningen. Den här grafen den visar priset i euro per ton. Men om man översätter det här till kronor och kilon, ja, då kan man konstatera att ett kilo vete nu kostar 4 kronor och 40 öre. Dubbelt så mycket som för ett år sedan. Den här prisutvecklingen har lett till att en redan allvarlig situation har förvärrats ytterligare. Och FN varnar nu för att 276 miljoner människor riskerar allvarlig matbrist. The war in Ukraine is now adding a frightening new dimension to this picture of global hunger. Russia's invasion of its neighbor has effectively ended its food exports. Ukraina, som kallats Europas kornbod, exporterade 4,5 miljoner ton jordbruksprodukter per månad innan kriget. Till exempel solrosolja, majs och vete. Exporten av jordbruksprodukter har främst gått via hamnarna vid Svarta havet, som nu är omöjliga att använda på grund av kriget. Tillsammans står Ukraina och Ryssland för en tredjedel av världens veteproduktion. Och i takt med att exporten minskat har de globala priserna på vete stigit kraftigt. Och efter att en annan stor veteproducent, Indien, i förra veckan införde exportförbud, steg priserna ytterligare. Food pricing is our number one problem right now as a result of all this perfect storm for 2022. But 2023, it very well will be a food availability problem. Livsmedelsbristen i världen var ett problem redan innan Rysslands invasion av Ukraina. Enligt FN fördubblades antalet människor i världen med allvarlig matbrist under pandemiåren 2020-2022. Men kriget har gjort läget akut och att återställa Ukrainas livsmedelsexport skulle kunna förhindra en katastrof. Det menar FN:s generalsekreterare Antonio Guterres. There is enough food for everyone in the world. The issue is distribution and it is deeply linked to the war in Ukraine.